Hovet bekräftar, därför tvingades Chris backa, situationen med Madeleine. Chris Wannill och prinsessan Madeleine hamnade på åhörarläktaren. Det hade inte hänt på över 10 år, men så igår, den 10 september, var Chris Wannill äntligen närvarande med resten av den svenska kungafamiljen, när det var dags för riksmötets öppnande. Omsorgsfullt hade han tagit på sig en av sina finaste kostymer, kompletterat med en välsittande slips och vikt en duk som han ledigt stoppat i vänster bröstficka. När han anlände till Storkyrkan i Stockholm, redo för att avnjuta en gudstjänst innan det bar om mot riksdagen, gjorde han det elegant med älskade prinsessan Madeleine vid sin sida. Chris beteende i kyrkan. Tillsammans med prinsessan Sofia och prins Carl Philip tågade de in i kyrkan, plockade på sig ett programblad och satte sig på sina platser för att vänta in den högtidliga händelsen. När allt var klart fortsatte de sina steg mot riksdagen. I plenisalen höll kungen tal, kom med tydliga uppmaningar till statsministern och hans kollegor, samtidigt som kungafamiljen lyssnade noggrant. Hovet bekräftar beslutet. Inne i plenisalen fanns en tydlig plan. Medan kungen, drottning Silvia, kronprinsessan Victoria och prins Daniel fick hedersplatser längst fram i lokalen, hade Chris och sällskapet förpassats till åhörarläktaren. För Svensk Damtidning bekräftar hovet att allt är i sin ordning och att det endast är kungen, drottning Silvia, kronprinsessan Victoria och prins Daniel som får äran att sitta längst fram. Prins Carl Philip, prinsessan Sofia, prinsessan Madeleine och herr Christopher O'Neill har genom åren haft sina placeringar på åhörarläktaren, skriver hovet i en kommentar,